ska ha julkul idag. Ha lite julkul är bra. Lite av varje hade vi tänkt. Titta in till Staffan och Bengt. Alltså Bengt, jag vill ju inte verka grinig, va? Men jag kan inte undgå att lägga märke till att du har invaderat halva mitt läsbord med burkar och... Vad håller du på med för någonting egentligen? Håller på att göra en kemisk trädgård, Staffan. Du vet att, jag tänkte, vi har ju så svårt att få blommorna att växa. Då tänkte jag fixa någonting som man slapp vattna blommorna, vet du. Göra blommor på kemisk väg. Ja, jag förstår det. Nu var det bara så här, va, Bengt. Att vi hade faktiskt kommit överens om, minns du det, jo, igår? Jo, jag vet. Att idag är det första vardagen efter jul, då skulle vi se till så vi fick oss ett jobb. Jo, men... Nu sitter du och håller på med en kemisk trädgård. Jo, du, jag tänkte så här att... En vårens budbärare. Vi kunde göra på så här, så vis, vet du, att vi gör såna här trädgård. Titta vad stiligt, det här gjorde jag igår. Och titta vad tjusigt det har blivit, va? Ja, vad menar du, vad skulle det vara för nytta av det här då? Vi kunde sälja såna här. Gör lite affärer. Ja, fixa. Ja, just vet, det. Det här är ganska enkelt. Det måste finnas fler än vi som har svårt att få blommorna vara snygg. Ja. Och lyckas det här då skulle man... Ja, just det. Ja, då bra idé, Bengt. Visst, tycker du det? Ja, jag tycker han bra idé. Vill du se på mig? I tidningarna fanns det ju ändå inga jobb. Kan du slita för dina böcker lite grann så får jag visa hur det här går till, va? Ett gällon. Du vet att du går ner på apoteket, va? Och köper lite sådana här... Nej. Sådana lite metalliska salter, va? Aha. Och så... Grundingrediensen, det är vattenglas och vanligt vatten. Vänta, det är vattenburk? Nej, det heter vattenglas. Det jag har här alltså. Solutio natrisilikatis venalis. Det är vattenglas, alltså det är ett sorts ämne som heter vattenglas. Ett sorts ämne? Ja, ett sorts, ja, någonting. Kemiskt, du köper det på apoteket i alla fall. Och så sen, då slår du först i vatten så här, va? Hur många delar vatten ska det vara? Du kan ta, om det här burk, om man delar in den här burken i fem lika stora delar, då kan du ta fyra, lite knappt, fyra delar vatten. Om man inte har det. Och så tar, ja, då får du väl låna eller något, vatten har väl varenda i vatten, det ska inte vara dum. Och så vattenglas. Och så vattenglas. En del. En del vattenglas, sådär. Ja. Och så det var en del vattenglas i också. Ja, en liten del vattenglas, just det. Och sedan så då tar vi en sked och så rör vi om i den här soppan. Och sen kommer vi till de här salterna som man också kan köpa. Man måste vara försiktig, förstår du, därför att det är frätande, vet du. Och det är vådligt. Farligt att förtära, förvaras åtkomligt för barn. Ja, just det. Så egentligen skulle inte du få greja med det här. Kopparklorid. Hur har du kommit över dem? Ja, du. Koboldklorid. Staffan. Mitt namn. Zinksulfat. Och så lägger man ner det i den där blandningen på det där viset. Ja. Sen kan man ta lite... It sinks. Till botten. I sink so. Och så tar man lite koppar. Kan man sulfa på botten? Och så tar man lite kopparsulfat. Jo då, det här är kopparsulfat. Lite tjusigt. Blå. Ja. Och så sinker man ner det så där också. Sen kan ju... Jag kunde köra någon sån här. Du kan ju ta lite grönt, sånt där. Och så sen tar jag... Då tar jag smalare skeden, ja. Nu ska du inte vänta att det blir resultat med samma. Utan det här tar tid innan det här börjar växa, förstår du. Så här ska jag ta lite... Titta, det här... Oj, det, nu är det. Ja, det heter manganklorid. Det är lite rött det här. Så tar man och duttar ner det sådär också. Va? Måste man stänka till för det? Ja, det måste komma ner på botten. Det är dit jag vill komma. Så att det inte ligger på ytan här. För att det ska växa upp. Man måste gå till botten med sånt här. Ja, det står ju... Det här kommer att bli en grej, Staffan. Vi kommer att... Hur länge får man vänta på att se något? Då? Ja, det är om en liten stund, vet du. Alund. Man kan se det med samma... Alunda, Alunda. Men det tar lite tid, det gör det. Ja. Och så sen så växer det väx. Upp. Väx. Ja, lugnare. Det blir snart, kan vi se. Kan ta lite sånt här järnsulfat också i. Där, gärna lite järnsulfat. Ja. Och så. Järnsulfat, just det. Man ska inte röra om det efteråt inte. Nej, det kan låta stå. Man, men de där då, de har alltså stått över natten och de vuxit ändå upp dit och så har det blivit sörjigt på ytan. Ja. Visst, det är tjusigt där, va? Tycker inte det är tjusigt det här. Och så säljer man det. Hitta vad tjusigt. Eller också, ja, man kan ju göra själv också. Det kan man... Jo, men de har faktiskt börjat gro lite grann, du. Ja.
Har de det? Ja. Jo då. Det syns att det är lite småsträck på båten upp sådär. Den dras upp sådär. Ja, det är bra, Bengt. Ja, om det lyckas så skulle vi kunna prova det. Tycker du det? Ja. Kemiskt rena blommor säljer. Ja, det var det jag tänkte förstå. Att man skulle kunna ta då, för burkar har man ju alltid så att man kan. Vi vet allt om växter, vi har jobbat i växeln. Mm. Så jag ska ta lite mer här. Jag tror jag ska ta lite mer av den här gröna. Ine påpassad av sina glupska små. Det här är en bra bok. Vad är det du håller på att läsa för något? En vandringstrasthona med en läcker bit i näbben. Ja. Mm, yummy yummy. Vad är det för underliga djur? Här? Ja. Jo, det finns om alla möjliga intressanta djur. I den här till exempel som jag vill läsa om savannen. Mm. Här stod det om ett kästet djur. Savann? Ja. Vad sa du? Om den skrattande henan har jag här. Skrattande. Den är bättre än sitt rykte, står det. Den skrattande hyena. Sover en gång i veckan, äter en gång i månaden, dricker en gång om året. Kan inte förstå vad han skrattar åt. Ja, det ser. Så där ser han ut. Så ser han ut när han är hungrig. Ja, just det. Då skrattar han. Lätt att hålla sig då. Va? Så när jag bläddrar här, ser du där? Där skrattar han. Där han nyäter. Ja, nyäter. Just det. Ja. Han är väldigt snabb. Världens snabbaste djur. Säger du då? Han gena. Gena. Hygiena. Ja, har du inga andra djur, Staffan? Jo då. I den här någonstans. Jag läste om ponnyn. Ponnyn tycker jag verkar vara ett behagligt djur. Det är en häst, vet du. Men den är så liten. Så den äter inte, mer än en schäfer. Om dagen. Inte mer än en schäfer? Nej. Det var väldigt. Det blir ju 7 schäfrar i veckan det. 30 schäfrar har november, april, juni och september. Nej, Staffan, det där tycker jag inte var någon vidare djur. Då gillar jag hellre den där gamenormen. På något sätt måste du ha missförstått, Bengt. Du. Men okej, jag håller med dig. Ja. Gamenormen är bättre. Mm. Ja, men du Bengt. Är det någon idé att vattna den här gamla gran? Idé att vattna? Ja. Ett sånt där unikt exemplar. Det är bara att låta han själv dö. Den tål väl inte vatten? Den här ska du vara rädd om, Staffan. Ja, just det. Du, ringer. Men kan det där vara då? Ja, det är väl någon granne eller någonting. Ja, bara inte en som vill att vi ska se efter ungarna nu jämför dem. Nej, vi sköter inga barn. Nej. Gottna nu. Nej, vi sköter inga barn. Det fixar ju på något sätt, Bengt. Vad ska jag vattna igen? Jo, du verkar trevligare än jag. Jag verkar lite småsur. Tack ska du ha. Jag verkar så. Du, om jag så. Hej, jag kommer väl inte att störa? Nej, inte alls. Varsågod. Ja. Hej. Hej. Jag heter Berit, jag bor här intill. Ja, Staffan och Bengt. Jaha, hej. Stå på dörren. Åh, så trevligt ni har det. Ja, vi har fått till det så att vi är ganska nöjda. Vi trivs faktiskt, det gör vi. Men ni är förstås väldigt upptagna. Ja, det är klart vi har det vi gör. Ja. Men det vi hinner så hinner vi. Det gör ni, ja men det låter bra. Men det är inte hörni, mycket. Jag hade faktiskt tänkt er göra mig en liten tjänst. Ja, det beror ju kunna. Jo, men det ska vi kunna ordna. Det beror ju på vad det är. Ja, det är ingenting märkvärdigt alls om ni ändå är hemma. Fast det fordrar ju förstås lite omsorg och omtanke. Jo, men det... Ja, jag hade tänkt er att se efter... Se efter nu! Ska vi se efter om inte vi ska kunna bjuda på någonting kanske här? Nej, men... Om Berit sätter sig i soffan där, just det. Det är en hemskt skön soffan. Ska vi se efter om det inte finns någonting på televisionen? Ja, just vi ska se efter. Kanske trevliga kortfilmer på televisionen. Ja, men jag hade faktiskt... Och Bengt går ut och hämtar lite nötter i köket. Lite nötter. Nu är det jul allting vi knäpper lite grann. Trevligt, men så sätter vi på tvn här så ska vi se om det inte kommer. De kör ju så mycket trevligt nu på julen här med tecknat och, och det är de trevliga pojkar som håller på och har så skoj hemma hos sig. Så vi tänkte att vi kunde titta på det här. Jo, det är klart, det kan vi ju göra. Titta! Ja, men det var trevligt, va? Ja, det var faktiskt trevligt. Ja, du hår den där orden. Ja, verkligen. Men nu måste jag fråga er om ni kan titta till... Pianot! Ja. Det är ett mycket unikt piano. Jag förstod att du var nyfiken, Berit. Kom, ska du få se sig på pianot. Jag ser att Berit har suttit och tittat på vårt unika piano. Men vi måste få visa det. Ja, det tar inte en lång stund. Nej, men... Det är fint. Ja, vi har kommit över här på av en absolut ren händelse. Det ser ut som ett alldeles vanligt piano. Ja. Det är inget vanligt piano. Vilka grejer. Så här, tangenter.
Här, hemliga panelen. Fäll ner. Donk. Så. Bänke, ska hämta en rulle? Ja, det kan jag göra. Vad ska vi ta? Vi tar den här avstöd. Den är bra. Den tar vi. Det här är ett automatiskt piano. Självspelande piano. Här kommer luften in här borta. Boom, i de här bälgarna. Som då trycker vidare luften här. Och så här laddar vi in rulle, ska du få se. Titta, det är ett vanligt papper. Ja. Med hål i. Ja. Då sätter vi in den här. Så. Hålen bakar vi fast den där. Så där. Och sen så står det tempo här. Inget varuhus utan en hastighet. 65. Det ställer man in med tempoknappen här. På 65 där nere. Och sen när det är klart. Då är det bara att vrida över spaken här på play. Och så kör vi på lufttrycket in i pianot så ska du se. Harold Scott. Kommer jag att röra sig. Se. Kugghjulen är kedna ut. Kommer sångtexten här ska du se. Often the ball is over. After the break of morn. Thank you.
Blandar ihop en extra stark blandning som vi vattnar blommorna med. Så det syns när de kommer hem att det finns ju, det finns ju att köpa. Ja, vet du, ja, men det är ju, ja, men det händer ju inga blommorna. De bara lever i dem. Ja, men man får dem att vomma till så här. Ja, alltså, för, att, syns. För att visa att vi är duktiga, ja, och kan fixa saker. Ja, ja, men det gör vi. Ja, vi gör ordning. Vi tittar på blandningen. Och så går vi in idag redan. Ja, ja, okej. Okay. Sådär, Benke. Ja, jag var inne. Mm. Givet tantens blommor den första slurk som ska klara sig. Ja, fast jag tycker jag ska ha en större kanna. Ja, men med den där specialblandningen med kemikalier så. Jaha. Alona. Jo, du. Jag satt just och tittade på en film här om den här filmen om spökena, vet du. Ja. Och du vet att de provar ju olika saker, driver hotell och sådär. Mm. Då kommer jag att tänka på en sak. Skulle inte vi kunna pröva på, jag vet inte hur jag kom på det, vet du, men det var som det kläck, sa det va? Mm. Så tänkte jag, kunde inte vi försöka på, börja på ett lasarett, va? Lasarett? Ja, sjukhus alltså. Man kunde ju i alla fall ringa och fråga om det, du vet, det behövs ju alltid folk. Jo, det är sant. Sjukhusen behöver folk, men inte säkert att de behöver oss för det. Men man kunde ju ringa och fråga i alla fall. Men sjukhus alltså, de behöver ju folk som kan någonting ju. Sjukvårdsbiträden och sköterskor och röntgenassistenter och läkare och allt vad de heter. Jo, men det finns väl, behövs väl annat folk också, inte bara läkare. Det finns väl de som, ja, assistera och gå omkring och ordna operationsgrejer och... Ordna operationsgrejer? Ja. Alltså, de har ju någon, ja, men de kan ju liksom det där från början. De har ju någon utbildning i alla fall. Dessutom. Jo. Dessutom, man kan ju skaffa sig utbildning. Man kan ju läsa i böcker. Man kan ju, jag menar, man, det finns ju mycket som man kan... Mm. För ja, men dessutom Bengt, så har vi faktiskt varit på sjukhus. Prova på det där.
Har vi varit på sjukhus? Mm-mm. Kan jag inte påminna mig. När då, om jag får lov att fråga? Ja, får du gärna fråga. I somras. I somras? Ja. Push. Ja, ja det är jag. Ja, det är jag. Ja, får se nu hur vi ska göra det här. Det kanske, ja. Är det min tur nu? Ja, det kanske det är. Det var Sandberg, ja, från Andersson heter jag. Ska jag klä på mig? På mig? Ja, det kan du göra. Släng kavajen på stol, du känner som hemma. Ja. Fast jag är det där. Ni vill väl lyssna på mig? Ja, lyssna. Ja, det kanske ska göra. Vara särskilt. Ja, men ni ska väl använda den där? Va? Ska ni inte använda stetoskopet när ni lyssnar på mig? Du vill inte skrika åt mig, jag hör bra. Du vill inte använda en stetoskop. Hör bara fint. Ja, men det har alla de andra gjort. Jaha. Som har lyssnat på mig, de har använt det. Ja, kanske det. Ja, det kanske kan vara en kul grej förresten. Stetoskop. Stetoskop, ja. Då strätter man stetoskopet så här då och lyssnar. Då ser det dunk, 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 dunk. Det hörs bra det här. Dunk, dunk. Här? Det kanske. Här? Där? Ja. Alltså, känns det där? Ja. Hur känns det där då? Med stetoskopet. Stetoskopet, jaha, sätter vi stetoskopet så där, ja. Ha, ja, det där, det hörs. Oj. Ska jag andas? Ja, gör det snälla, ni andas. Oj då. Hur ser det ut? Ja, det ser ut, jag vet inte, men det hörs väldigt dåligt. Hörs man tack. Andas ni så här alltjämt? Ja, de vill att man ska göra det när man håller på med undersökningen här. Ja, och så ska man knacka bak i ryggen och. Ja, förresten. Jag vill varken knacka eller lyssna eller stetoskopa. Jag har egentligen kommit hit för att mäta. Blodtrycket, ja. Det var så sant det, ja. Det skulle vi också mäta. Jag ser att blodtrycksmanschetten ligger där. Ja, men se där, ja. Där har vi ju blodtrycksmanschetten. Ja, då ska vi sätta på den här. Så där, ja. Ska vi se här så. Ja, men den ska väl inte sitta här nere? Manschetten ska sitta den här. Den ska sitta här uppe. Ja, du har ju manschetten där uppe. Då ska du snacka med din skräddare. Det här är en blodtrycksmanschett och han ska sitta här uppe. För det har de andra gjort. Vill du ha manschetten här uppe så sitter mig emot. Men snyggt blir det ju inte. Ska vi pumpa. Pumpa till här då. Ja, men du titta. Hur ser det ut? Ja, visa det här ett öre kanske. Det här är ju ingen klocka, det här är ju en mätare. Jag tycker ni verkar ovan. Är ni ny? Ovan och ny? Jag? Det här håller på länge med. Vad är det för dag idag? Ja, det är onsdag. Ja, det blir minst 14 dagar. 14 dagar? Ja, vad säger jag då? Ja, 14 dagar. 14 dagar, ja. Ja, men det stämmer bra det. Vill ni bara titta på min hals innan där, så tar jag nöjd sen. Titta på halsen? Ja. Ja, det ska väl inte vara så. Ja, den ser ju ganska bra ut. Lite skäggig, men alltså i halsen? I? Mm. Alltså i halsen? Det gör alla andra när jag kommer på en sån typ besökt. Alltså, i själva halsen? Ja, ja, gapa då, vad ser. Ja, men den ser bra ut. Äter frukost och havregrynsgröt, ser jag, och kaffe på det, ja. Jaha, lite tårta och så tror jag födelsedag idag kanske. Ja, just det. Ja, men det var ju fint att tänderna är så fina och guld med tandläkare. Kan jag hinna? Vad sa ni? Kan jag hinna? Jag kan inte tala ordentligt. Kan inte doktorn använda pinnarna? Alltså, ska man använda pinn? Alltså, de här pinnarna, ja, det kanske man ska göra. Men vad sysslar ni med, Karl? Fyra pinnar det här. Ska ni ha den där pinnen i min mun? Eller så ska man ha den i mun. Ja, just det. Ja, men då är det bättre att gapa ordentligt om jag ska få in pinnen i mun. Så det. Nej, men vilka färger, Karl? Vilka färger? Kom, Staffan, vi måste göra klart där uppe. Ja, men särskilt på den här sidan. Jag kan dra upp den här. Om ni tittar där inne, den här blå-violetta grejen. Ja, men det är där. Och den ska vi börja köra med. Va? Ja, men det där har jag inte sett förut. Det, som är där uppe. Det kan vi ta på listan. Ja. Va? Och så tar vi den som grundfärg. Va? Det blir ju tiderna, Staffan. Tiderna. Han har haft tur med sina tänder när han har haft tandröta. Ja.
Du, Staffan. Det var inte riktigt schysst det du sa om att vi hade jobbat på sjukhus. Vad då? Ja, vi hade ju faktiskt gjort det fast vi var ju målare. Ja, men vi var på sjukhus. Men du, Bengt, den där idén med att jobba på sjukhus, med sjukhusjobb, den är inte så dum, vet du. Ja. Vi skulle faktiskt kunna prova men, på... Men nu får du bestämma dig, Staffan. Ja, ja. Alltså, först så spolar du idén, alltså, när jag kommer med den. Och så sen när du kommer med den, då går det. Nej, det var inte för att du kom med den förut. Jag kom på sen en annan tanke. Att vi ska inte jobba på ett sjukhus, utan vi jobbar här hemma. Fast med sjukhusjobb. Ja, toppen. Vi jobbar här hemma, alltså. Ja. Vad doktorer är hemma. Ja, visst. Vi gör så här, va? Att ska det gå till, då? Jo, vi kör med vi sätter en annons i VKVF. Mm. Och så... Vad ska det stå i den annonsen? Ja, då skulle kunna stå så här under sjukvård. Kunde stå så här. Händiga amatörkirurger opererar i hemtrevlig miljö. Det skulle vi kunna köra med, va? Ja, men hej där ett tag nu. Alltså, vet du vad en kirurg är för något? Jag opererar. Alltså den som skär, va? Ja. Vi kan ju inte börja skära i folk. Då kan man ju få... Ja, det kan ju bli allvarligt. Nej, men inte så. Vi ska inte skära såna här. Nej, så det tycker jag... Ja, men du Bengt, vi skär inte stora skåror, va? Utan vi gör fixa små grejer, vet du. Stickor och småsår så här. Kanske någon vårta, en bruten nagel och... Sånt fixar vi. Mm. Så det ska ju stå i annonsen där, då, att vi... fixa. Nej. Visslor och små. Nej, utan i annonsen då står det här om händiga amatörkirurger som opererar hemtrevlig miljö. Sen när de kommer hit får vi se, va. Om du kommer hit med är det då problem med någonting större då får vi lösa det då. Okej då. Vi gör väl ett försök men det blir ju risket. Ja, vi provar. Ja, men okej. Men då måste vi göra en lista över grejer. Vi måste skaffa grejer till imorgon. Har du penna? Tror jag ligger på fjol. Jag har papper här. Ja, vad ska vi börja med? Nej. Ja, men vad är det? Den räkning. Några grejer har vi. Du? Spökar det? Vadå? Hör du det? Vad är musik? Den tomma lägenheten. Ja, vi flyttar in folk naturligtvis. Men hör du vad det skriker? Ja, jag hör. Vilken dragspel. Jo, men du? Plåster alltså? Ja, men det är ju en tom lägenhet. Ja, men de kan det börja... Ja, men det har ju flyttat in några som kan lira och ha några kompisar hemma och lira. Det är väl inget märkvärt. Att det är lite lyhört, det är ja, märkvärt. Ja, men det är ju toppen. Ja, men du, nu kommer man. Nu, kan du skärpa den nu då? Ja. Plåster och sådär, det har vi själva, va? Ja. Vi måste fixa det till exempel såna här... operationsdukar. Såna här gröna och kläder som man har med att operera. Operationsdukar, gröna. Ja. Ska det vara gröna? Ja, det får vara. Jo, det är gröna. Och så, vad heter det? Skalpell och så. Nej, det behöver vi inte. Vi har ju brödkniven. Vi kör med den. Brödkniven, jo. Hej. Men vi ska inte använda den. Du. Och så ska vi försöka få tag på ett... One note samma heter Åh, Bengt. Om vi ska få det här gjort nu. Jag måste... Ja, tur. Då kommer av sig igen, du. Ja, du Bengt. Ett operationsbord vore toppen om vi kunde ha inne i rummet. Ett operationsbord framför soffan. Operationsbord. Jag tycker att det här är idén, Staffan. Du, tänk om vi lyckas, Bengt. Om vi lyckas, då kunde vi byta namn. Vi kunde skaffa oss artistnamn. Vi kunde kalla oss för bröderna Arne och Salvekvick. Arne och Salvekvick, ja. Ganska bra. Och så sjunger jag då, eller visslar, i en plåsterträdgård. Det är bra. Svänga till det.